Det här är 57% in ungefär nu. Det är lite beroende på vad vi får. Och ut här då så är det under 38%. Om man kramar i handen så känner man lätt vilken skillnad i hårdheten. Ja, det är ju det vi har här i Säffle idag, det är ju en pilotpress. Så det är alltså det är en labbpress egentligen mening där vi då gör försök och testar att avvattna så att säga, biobränsle. Vi har det, egentligen så är det en ganska enkel maskin, en enkel process. Att vi har ett pressnyp bland två valsar och som vi då matar materialet igenom. Och med en bestämd, ett bestämt nyp och ett bestämt flöde så kan vi också få en väldigt repeterbar avvattning, fukthalt ut. Då. Industriellt så använder man så stora, runda torkar som materialet får vara i under en halvtimme och varma gaser eller varm ånga. Och det tar alltså då 30 minuter. Här tar det en sekund. Och den andra skillnaden är att förångningen i den stora torken den kräver 1,2 megawatt per ton vatten som man avlägsnar. Vi ligger kanske på en 10 kilowatt. Alltså 100 gånger lägre. Den maskin vi ser här idag, den kostar inte alls en bråkdel av vad en tork kostar. Och driftskostnaden som jag berättade är alltså, vi talar om procent av vad det skulle vara på en traditionell tork. Vi tycker det är en bra grej, vi tycker det är en samhällsnytta till att börja med. Det företaget här tänker sig i första hand, det är ju bränsleapplikationer på det. Men jag tror att åtminstone på lite sikt så skulle det här kunna bli intressant också i massatillverkning. Och kanske även tillverkning av nya typer av material. För att det intressanta är att det verkar möjliggöra en väldigt energieffektiv avvattning av trä. Och möjlighet att impregnera in olika typer av vätskor i träet. Förhoppningen är att redan nu i nästa år, efter årsskiftet här, ska ta fram en fullskalmaskin i den större storleken för industriellt bruk. Som vi då ska göra en provinstallation med på ett lämpligt exempelvis sågverk. Där vi då ser att vi verkligen uppfyller den potentialen som vi utlovar. Vi gjorde ett räkneexempel lite grann tidigare. Där vi tittar på att man baserar på den tillgängliga sågspånsvolymen som är i Sverige. Så skulle vi kunna spara energi motsvarande uppvärmning av kanske 25 000 villor per år.